Anledningen för oss att det är jobbigt att berätta för att du har hiv är inte för att vi ska dö. Det är ju för att vi är rädda för vad folk ska tycka. Jag heter Mohammed och jag har levt med hiv sedan jag var 19 år. Jag heter Gustav och jag har levt med hiv sedan jag var 21 år. Jag heter Malva och jag har levt med hiv sedan jag var 22 år. Berätta om dagen du fick reda på att du hade fått hiv. Jag var 21 år och då jobbade jag med grisar hemma på gården i Delsbo. Vi har lite dålig täckning där inne i grishuset så jag hade ett missat samtal från ett konstigt nummer flera gånger under dagen. Och så till slut lyckades jag svara. Och då var det en sjuksköterska som sa att jag måste åka och testa mig för hiv för att jag hade blivit smittspårad. Mm. Där uppe där jag kommer ifrån, det vet du som också kommer norrifrån. Alltså snabbtest och sånt, det är ingenting som finns där. Så jag fick åka och ta ett vanligt blodprov på hälsocentralen som då skulle ta 5 dagar och innan jag skulle få svar. Så det var lite stressigt där en stund. Jag visste ju ingenting om hiv heller. Så det var några svettiga dagar där i början. Hur var det när du fick din diagnos då? Normalt sett började jag klockan 8 på morgonen där, men jag började klockan 5 för att jag visste att de skulle ringa klockan 1. Så jag visste, och jag hade lite på känna att det skulle vara positivt. Ja. Och när de ringde och så sa de att det var på en fredag. Ja, vi har fått labbresultaten nu och vi vill helst inte ta det här över telefon. Det är lite dumt sagt kan man säga, för då visste jag ju redan vad svaret var. Så de sa att det var positivt då. Och så grät jag lite för min kollega och hon sa åk hem. Typ. Hur var det för dig, Malva? Alltså, jag skulle gå och ta cellprov. Så hade jag gått till fel mottagning vid fel tillfälle. Och så frågade barnmorskan mig om det fanns något annat hon kunde göra för mig när jag väl var där. Så då tänkte jag att då kan jag lika gärna testa mig. Och vi tog lite blodprov och tester liksom. Och sen så, tror det var 14 februari, så hörde hon av sig till mig. Och sa det då att hon ville att jag skulle komma in. Men eftersom jag jobbade som flygvärdinna då så var jag i Umeå. Så hon bokade in mig dagen efter klockan 16. Så jag gick dit och så satt jag i väntrummet, väntade. Och sen så när hon kom in så sa hon, vi tog ju lite tester på dig. Klamydia och gonorré har du inte. Men blodprovet visade något annat. Och jag visste ju direkt att är det för något blodprov så är det ett virus. Och ett virus går inte att bota. Och då så sa hon att du har fått HIV. Men hon var så snäll, för hon hade bokat en akuttid till mig dagen efter och sa det att är det så att du inte vill berätta för någon när du kommer hem så hänger jag med dig imorgon. Men jag gick hem och berättade för min mamma. Gjorde jag. Vilken tur ändå att du tog det provet. Ja. Alltså för det är inte ett test som de flesta inte, bara tar ändå. Nej. För jag tänkte i början, innan jag fick min diagnos, typ 7 månader innan, så hade jag en primär infektion. Så jag hade alla utslag och så. Men jag tänkte liksom att jag har bara fått typ kysssjukan eller feber. Det hade jag också. Ingen aning. Så att, jag testade mig inte då liksom. Och tänkte liksom att det här går över. Och det försvann ju efter 2 veckor. Men jag hade ju utslag över hela kroppen och svettningar när jag sov. Alltså sängen var helt blöt för att jag hade svettat så mycket. Och jag kunde knappt stå upp utan att hålla på att svimma liksom. Så det var tufft och jag tappade så mycket hår. Alltså jag borstade håret och det var tussar liksom. Gud. Det var mitt största bekymmer då, att jag hade tunt hår och dålig hy. Det var det jag tyckte var värst liksom. Nej, för jag tänkte liksom, jag pratade med mina kollegor och sa det liksom så här, men jag har säkert vitaminbrist och de kollade upp vitaminer, D-vitamin och allting som jag beställde hem liksom. Och så bara, Inget hjälper. Nej. Så att, Hur var det för dig? Jag gick och testade mig för att jag aldrig hade testat mig innan. Så att jag gick medvetet till ungdomsmottagningen. Och då var jag ju 19. Så när jag väl hade tagit testet så hade jag redan en inbokad tid för återbesök. Så att jag skulle komma tillbaka
oavsett om det var positivt eller inte, för att fortsätta prata om sexuell hälsa och mina provsvar och så vidare. Så visade det sig att jag hade ett positivt svar för HIV. Och jag kommer ihåg det som att hela rummet skakade i den här inne på den här ungdomsmottagningen. Och min bästa kompis hade också testat sig. Vi hade gjort det tillsammans. Så hon satt i rummet intill. Och då hämtade barnmorskan in henne så att vi kunde... då berättade jag för henne direkt att jag hade fått HIV. Och sen var jag så ganska envis och jobbade restaurang då. Så att jag tänkte att jag kan inte sätta mina kollegor i skiten. Så att jag övertalade barnmorskan om att jag skulle gå och jobba. Men de hade beställt och fixat egentligen. Så att jag skulle åkt till sjukhuset för att träffa läkare och ett helt team direkt. Men det gjorde jag dagen efter. Och den barnmorskan följde faktiskt med till fram till dörren kan man säga. Och lämnade över mig till vårdpersonalen på sjukhuset. Vad gulligt. Ja, det var superbra. Så man hör ju verkligen skillnaden med att få en diagnos i Stockholm och få en diagnos där jag kommer från. Jag fick ju köra land och rike runt för att hitta en läkare som ville prata med mig. Jag åkte till infektionsavdelningen i Gävle efter att hälsocentralen hade sagt att nej, vi kan inte ge dig något snabbtest för det finns inte här. Så jag åkte ju till infektionsmottagningen och bankade på dörren och var så, hjälp mig. Vart du förvånad när hon sa att du inte har klamydia och gonorré, eller var du beredd på att hon skulle säga någonting Nej, om det var något jag skulle ha så var det ju klamydia. För det var det jag kände till. Det är det man pratar om. Att så här, men klamydia är på väg upp och typ inom gay-communityt så är det väldigt vanligt idag att man pratar om gonorré. Det går runt. Ja, att det är så här, superresistent gonorré typ. Men inte HIV. Det hade jag aldrig tänkt att jag skulle kunna få. Nej. Det är ju sällan det man pratar om överlag skulle jag säga. Det är ju mest klamydia och gonorré. Ja. Alltså när jag gick i grundskolan så sa barnmorskan som kom till oss att med typ använd kondom. Det var det man fick höra. Det var inte så här vad det var för någonting, eller de sa bara att det här vill ni inte ha, så använd kondom. Det kanske man inte lyssnar. Vi ser ju hur bra det funkade, den tekniken. Ja, så sitter man här. Nej, så det var det jag fick veta. Sen hade jag inga fördomar så, eftersom jag visste inte så mycket. Alltså jag hade jättetydliga fördomar. Och jag tänker att i mitt första möte med andra personer som lever med HIV så kunde jag också verkligen se mina fördomar bli tydliga på ett sätt. Att jag tänkte att HIV inte existerar i Sverige, och om det gör det så är det typ bara bögar som har det. Eller att det är personer som är från andra delar av världen, men att det inte skulle vara så vanligt i Sverige. Och i det mötet med andra personer så var det framförallt heterosexuella personer som jag mötte som var unga. Och det var lite så omvälvande. För jag tänkte så här, nu kommer jag möta massa bögar här. Och gärna äldre. Ja, fast jag visste att det var unga. Och det var väldigt, väldigt intressant och väldigt svårt att hantera den processen också. Att så, nu har jag ställt in mig på någonting och behöver bemöta fördomarna samtidigt som man är uppe i mötet med andra människor var supersvårt. Ja. Har du haft fördomar? Jag hade typ samma fördomar som du hade. Att det var bögar eller folk i andra länder. Det visade sig att jag hade väldigt fel. Men jag tänkte på det som du sa om i skolan. Inför ett föredrag som jag skulle ha en gång så kontaktade jag min gamla biologilärare och bad om att få en bok. Alltså den boken vi hade i skolan. Och då var det det var en halv sida om klamydia, gonorré, kanske lite kondylom och lite så. HIV, det hade en sån, ni kommer ihåg, det var en blå faktaruta högst upp i högra hörnet. Det var HIV. Det var det som stod i hela biologiboken. Gud. Det är helt sjukt. Min första reaktion, eftersom jag inte visste någonting från skolan eller någonting, så var det så här, kommer jag ens kunna ha barn? Det var ju mitt största bekymmer då. Nu vet jag att det går ju helt utmärkt. Jag tänkte också, jaha, var det färdigt för mig?
Ja. Jag delar den bilden. Det var så här, antingen om jag kanske skulle dö, jag tror inte att jag trodde att jag skulle dö på fläcken liksom. Men att man skulle få liksom biverkningar av mediciner, eller man visste att det skulle bli för jävligt på något sätt i alla fall. Men det blev ju inte riktigt så. Nej. Det blev ju om något, jag hade ju haft det så länge innan jag fick min diagnos, så jag blev bara friskare. Ja, jag hade ju inga biverkningar, så det var Inte jag heller. det var väldigt konstigt, och det kändes inte som att jag var varken sjuk eller frisk, utan jag var ju fortsatt som vanligt, bara att jag tog en tablett. Ja. Alltså det var väldigt konstigt. Och det kan jag känna ibland nu också, att man äter ju bara en tablett. Ja. Men alltså, man kan jämföra det med PrEP. Ja. Att alltså, går man på PrEP så äter man ett tablett om dagen för att Skydda sig då. Ja, för att skydda sig, och äter du alltså HIV-läkemedel så äter du också en tablett om dagen. Det är liksom samma sak egentligen. Det är som p-piller också egentligen. De tar blodtrycksmedicin brukar folk jämföra med. Ja. Jag skulle vilja säga att vi är tryggare. Ja, det skulle jag också säga. Ja. Men att det är liksom, det är bara ett piller. Det är inte mer än så. Hur mådde du tiden efter att du fick ditt besked? Tiden efter att jag fick mitt besked var väldigt tumultartat. Jag kommer inte riktigt ihåg så mycket från den tiden. Jag tycker en väldigt rolig grej kopplat till hur jag mådde identifierar man i mina gamla läkaranteckningar. En av de första frågorna som jag ställde min läkare var: kommer jag nu kunna dricka alkohol? Vilket visar väldigt tydligt på att jag var 19 och väldigt ung och inte så säker. Men också i mötet med andra människor, med mina syskon, och att berätta för dem att jag lever med HIV. Jag kom ut för min mamma samtidigt som homosexuell och berättade att jag lever med HIV i samma veva. Berättade för många kollegor, och det var väldigt många olika reaktioner och mycket olika tankar själv och känslor att hantera och lära sig att identifiera framför allt, som jag inte visste alls innan. Hur var din första tid? Jag blev liksom ganska fort irriterad och massa sådana saker. Kuratorn som jag fick på infektionsavdelningen i Gävle, hon var mest upptagen av vad jag åt. Och hon tyckte att jag var smal. Och ja, jag är inte en stor person, men det var ju för att jag var så dålig. Och jag var lite så här, okej, men är det prio 1 just nu? När jag liksom har fått en diagnos som vänder upp och ner på allting. Ja. Och så ska du sitta och prata om att jag äter tillräckligt mycket frukost. Och att jag äter grönsaker till middag. Liksom. Det kan vi fokusera på någonting som har någon betydelse idag. Men hon förstod inte riktigt vad jag menade, och menade att jag var liksom ovillig till att samarbeta. Så jag sa till henne att, vet du vad, det här, jag behöver inte dig till någonting. Men gud. Ja. Vad oproffsigt. Ja, verkligen. Så verkligen. Men det var lite grann startskottet till att jag tänkte att så här ska inte folk behöva ha det. Nej. Och liksom, jag tror att min upplevelse inte var så bra bidrog till att jag blev så bekymrad för de som hade det så mycket sämre än mig. Så jag hade vänner som backade mig, jag hade familj som stöttade mig överallt. Men jag tänkte bara på de som inte har det. Men har ni någonsin fått liksom fördomar eller så av vänner, familj liksom, när ni började berätta? Folk frågar ju väldigt mycket, såklart, från början. Såklart ofta med en dos lite skam i när de frågar, alltså, kan vi dricka ur samma ölburk liksom? Och jag har alltid bara uppmanat folk till att fråga. Alla dumma frågor som man tänker på, för de frågorna är det folk går och tänker på generellt, alltså överallt. Och det är de man måste våga fråga och våga svara på. Hur var din första tid efter du fick din diagnos? Oj, jag mådde riktigt dåligt, gjorde jag. Jag var hemma och grät nästan konstant varje dag. Jag slutade äta till och från, och så kunde jag hetsäta, för jag kände att jag hade ingen kontroll över att jag fick det här, så att jag försökte kontrollera mig själv istället. Så hela sommaren där så hade jag problem med att äta, så jag mådde väldigt dåligt det första året, skulle jag säga.
eller första 8 månaderna. Jag berättade för en tjejkompis samma dag som jag hade varit på sjukhuset i Karolinska. Och hon ville inte låna ut sin toalett till mig innan hon hade googlat först. Om vi kunde gå på samma toa. Och sen så hade jag en närstående till mig, för jag skulle ha släktkalas innan jag skulle åka till New York. Och hon kom in med ett par plasthandskar till mig och sa, här har du, när jag skulle skära frukten. För hon var rädd att jag skulle skära mig eller någonting liksom. Och inte för att man hade kunnat servera den frukten ändå. Och sen så när jag var i New York så på flygplatsen skulle jag flyga med en annan tjejkompis och träffa upp en annan tjej. Hon ville inte skåla med mig. För hon tänkte liksom att hon skulle få det på något sätt. Så jag kände att jag hade ändå ganska mycket stigma runt om mig. Jag tror jag känner mig i alla fall förminskad och att folk inte har tillräckligt med kunskap om det. Så liksom, och det påverkade mig också med tanke på om folk inte ser mig som den jag var förut. Det blir plötsligt en sjukdom liksom. Ja, och jag kunde inte se mig själv som den jag var förut heller. Så jag kände att jag tappade bort mig i det stigmat samtidigt som jag tappade bort mig själv i själva sjukdomen också. Så det var både och. Mycket självstigmatisering och... Men det blir säkert fort så när man märker eller upplever att andra nästan är lite rädd för en. Så blir det tär ju så mycket på en. Alltså man blir ju till slut lite så själv också. Ja. Alltså även fast man kanske vet att jag kan ta en frukt ur skålen, så man funderar kanske lite grann före ändå. Ja, och jag kan skära en frukt. Och även om jag skar mig så hade inte någon fått någonting ändå liksom. Nej. Sen hade man väl inte serverat det. Nej, men det hade man ju inte gjort ändå. Alltså det hade, va? Eller så här. Alltså det gör man ju oavsett inte. Alltså om någon har skurit sig och blöder ner hela fruktsalladen så serverar man inte den oavsett. Sköljer av lite grann och så är det fine. Ja, varsågod. Det smakar lite järn. Ja. Men hade du liksom en vändpunkt? Alltså jag ser på det nu. Slutet på 2024 så var jag sjukskriven i 3 månader. Och sen så innan det så hade jag bokat en resa till Barcelona för att plugga spanska utomlands i 4 månader. För jag kände att jag behöver göra någonting nytt. Så jag åkte dit och sen så träffade jag andra människor och var väldigt öppen kring allting. Och de flesta tog det ju väldigt bra. Eller nästan alla skulle jag säga. Det var inte folk, eller vissa hade hört om det tidigare, vissa visste inte så mycket och jag satt och förklarade, men det var inga problem ändå liksom. Ja, sen så kom jag hem och det liksom... Det landade liksom. Ja. Hur är ert möte med människor idag? Om ni berättar att ni lever med HIV. Jag gick ju all in från början, så att det är inte så många som inte vet att jag har det. Nej. Det är en snabb googling bort, så jag har pratat så mycket om det så jag är väldigt bekväm med det. Så då blir folk fort väldigt nyfiken på ett väldigt bra sätt och ställer massa frågor, och det är jag jätteglad för. Att de vågar prata, så de vågar fråga mig, för jag svarar gärna på frågor och jag tål att de ställer de så kallade dumma frågorna också. Jag vet inte, äter samma kakfat. Delar bestick, sugrör. Sex också. Ja, såklart. Jättemycket. Ja. Får du några sådana kommentarer alltså, tiden? Väldigt sällan, men jag har dejtat under hösten som har varit och fått parera ganska mycket. Jag skulle inte säga kanske dumma frågor, utan som är nyfikna eller som kommer från okunskap, men frågor som jag verkligen har behövt tänka till kring och berättat om liksom, så här fungerar HIV och så här fungerar också PrEP, eller så här fungerar PEP, som är olika typer av skydd om man inte lever med HIV innan man får en exposition. Och jag tycker att det är så fint att du beskriver att för din del så är det okej att ställa frågor. För jag kan verkligen också känna det, men jag kan också uppleva att jag ibland används som ett uppslagsverk. Och så här, jag har inget problem att vara det för att jag är öppen
Men jag har också massa annat kul att berätta om. Som inte... Jag är lite mer än hiv. Liksom. Ja, alltså jag är ganska mycket mer än att jag lever med hiv. Jag är superengagerad i massa. Prata gärna om lite hästar om vi har. Ja, alltså tell me all about it. Jag behöver inte veta mer om det. Så berätta om ditt hästliv. Släpper det ämnet, vi går vidare. Hur påverkades ditt datingliv och din relation till sex? Nej, men mitt datingliv påverkades ganska mycket i början. Jag var också ung och osäker. Och sen hiv på det. Och mina egna fördomar och tankar. När jag fick min diagnos så fanns det ju fortfarande kondomtvång. Även ifall man levde med välinställd behandling så var du tvungen att ha kondom. Och det förändrades nästan 2 år efter att jag fick min diagnos. Så att i början efter den förändringen så kunde jag också känna att jag känner att jag har ett ansvar att berätta för att det har sett ut så här och lagen säger att jag ska berätta med informationsplikt och allt vad det har inneburit. Men det är väl nog den starkaste utmaningen som jag själv har känt. Men jag har ju lyckats jobba bort det ganska mycket. Nu är det framförallt mötet med andra personer. Mm. Hur är det för dig? Alltså nu är jag ju sambo sedan 3 år så det påverkar inte jättemycket nu. Men precis i början, jag fick nog min diagnos precis efter kondomtvånget togs bort. För det hade inte jag när jag fick det, men det var informationsplikt. Vissa gick det hur fint som helst med. Alltså jag var ju tvungen att berätta det på ett eller annat sätt. Och det måste ju ske före man eventuellt gjorde någonting med varandra. Och vissa tog det jättebra och var så, ja det är fine liksom. Andra blev superstressad. Och vissa som blev superstressad blev ju, alltså någon blev väldigt så nästan aggressiv. Och var sån, varför sa inte du det här tidigare till mig liksom, och varför är du ens här och varför träffas vi överhuvudtaget? Det var på den tiden som jag var singel. Så skulle jag träffa en som, när jag berättade att jag hade hiv så liksom han kom in på ämnet och pratade ganska mycket om det. Och det gick liksom från att jag berättade till att det blev en undervisningstimme till att det nästan kändes som att jag skulle övertala han till att vi kunde ha sex med varandra. Och det hade vi till slut. Men dagen efter så var han supernojig. Och liksom hörde av sig hela dagen. Och det slutade med att han gick och tog ett snabbtest dagen efter. Vilket ju inte, det visar ju ingenting. Nej. Men det blev så liksom utsträckt. Det tog så lång tid för något som bara skulle vara en dejt liksom. Mm. Och det var ganska jobbigt då för att jag ville ju bara ha liksom att det skulle vara så lättsamt. Mm. Och det blev ju inte lättsamt när man behövde liksom ta ansvar för andras ångest eller då när man själv inte hade kanske lärt sig hantera sina egna känslor riktigt, skulle behöva ta ansvar för andra känslor mitt upp i allting. Mm. Ja, jag hade min senaste, eller jag såg det mer som ett one night stand typ. Men då så berättade jag det för den här personen efteråt. Då var han så här, men varför har du inte sagt någonting till mig tidigare? Och då är jag så här, fast jag har ingen plikt att säga någonting till dig. I början kunde det ta hårt, skulle jag säga. Men det var inte någonting som jag la så stor vikt i. För jag vet ju själv vem jag är och vad HIV är. Och att jag inte kan tillföra det. Eller föra det vidare till någon annan. Första halvåret, 8 månader, så var jag inte beredd på att dejta. Jag tyckte det var jobbigt. Men ja, sen åkte jag till Spanien. Som man gör. Där hände ett annat. Ja, men där började jag dejta lite. Och jag berättade liksom, eller jag kunde berätta ibland. Och ibland inte berätta alls. Sen så kan jag tycka att det kan vara jobbigt ibland. Och ibland inte. Det beror på hur jag mår. I mig själv, skulle jag säga. Ja. Det kan jag känna igen mig i. Att i liksom, när jag var i den tidsperioden som du är i nu, att det berodde väldigt mycket på ens egen dagsform lite grann. Ja. För jag kommer ihåg att jag gick ut med, eller vad man ska säga, på Instagram först. Men jag tog bort det inlägget.
Och det tror jag var efter att jag hade träffat någon som hade kanske reagerat ganska negativt. Mm. Och då tror jag var väldigt liksom irriterad på allt. Ja. Och just där och då kände att jag vill bara sudda bort det här. Jag vill ta bort det från allt. Jag vill inte att de ska veta längre. Nej, jag kan känna ibland att jag vill gå i ID typ. Att jag vill gå till en plats där ingen känner mig. Ja. Men sen så kan jag också känna att det kan vara så skönt att bara få prata om det ibland. Och inte bry sig överhuvudtaget. Men det kan också vara typ så här lite kontroll. För jag vet att nu har jag kontrollen över vem jag berättar det för. Och kommer det från mig från första början, då kan det inte komma från någon annan, från något annat håll. För då har jag redan sagt mitt. Spot on skulle jag säga. Ja. Men jag tänker att så, det där jag håller verkligen med. För att jag har varit i en situation där det har delats, där jag ändå är öppen. Och jag reagerar ganska starkt på det, där en person berättade om min diagnos för andra personer. Trots att det går att bara söka upp mig så skulle det synas. Men det känns som att man på något sätt också tappar lite ägarskap och integritet. För mig är det jätteviktigt med integritet. Att om jag berättar någonting för dig så berättar jag ju det till dig för att jag vill dela det med dig. Inte för att du ska dela det med någon annan. Nej. För det har verkligen varit jättetungt och svårt för mig att hantera. Ja, för du vet ju, alltså, du väljer ju vad du säger i artiklar också, eller i podcasts eller vad som helst. För det du berättar off-cam, eller vad man ska säga, det är alltså, kan ju vara mer personliga och kanske mer jobbigare saker. Och så här, om en artikel delas eller om det är mina ord som delas från mig, då är det ju jag som äger det och har kunnat granska det. Medan som jag berättar någonting för dig, då är det ju så här, din tolkning av det jag har sagt. Och du kanske lägger in känslor eller värderingar i och hur du... vrider lite på orden. Det kan jag känna är så här, en jobbig sak med att vara öppen och att prata om det. Ja, och sen så får man välja själv vad man vill säga när man berättar det utåt för omvärlden liksom. Men jag tyckte en grej som jag fastnade för med dig är att du berättade att du hade informationsplikt i nästan ett år. Är det för att du inte var smittfri? Eller var du smittfri? Jag var smittfri. Ens behandlande läkare som har behandlingsansvaret kan lyfta informationsplikten. Så min behandlande läkare är superbra och jobbar med jättemånga patienter. Lyfte min informationsplikt direkt när jag var omätbar. Att man inte kan mäta viruset. Medan runt om i landet så har vi läkare som väntar ett år. Ja, eller som egentligen inte vill lyfta bort för att de tycker att den ska vara kvar. De tycker att den ska vara kvar. Och det är jätteproblematiskt. Det är jättedumt. Det är jättedumt för den har ingen funktion egentligen. Nej. Den har ju negativ påverkan om något. Ja. Alltså, jag har fått både blandat, men jag har fått väldigt fina reaktioner. Jag hade en kille här för ett tag sedan. Det var lite roligt för att jag var ute och festa och så träffade jag honom på klubben och sen så bestämde vi oss att vi skulle gymma dagen efter. Så att, men jag berättade i alla fall på vägen hem från klubben för jag var lite så här full och tänkte skitsamma, vad som händer liksom. Och sen så bjöd han ut mig dagen efter och vi fortsatte hänga liksom. Vi började dejta, men jag har fått väldigt fina reaktioner från killar jag dejtat liksom. Innan honom också liksom. Så det har inte varit något problem så. Och det är därför jag också har valt att berätta det, för att de flesta reaktionerna jag får är ju positiva. Och så tänker jag, om man gör det i ett så pass tidigt stadie, även om det kan vara jättejobbigt, så är det inte en betydelsefull person i ditt liv. Nej. Så om den personen reagerar dåligt så får man säga Ja, det är lätt att kasta ut. Har du positiva erfarenheter? Alltså jag experimenterade ganska mycket med det där i början. Jag tror jag skulle testa vilken metod som var bäst. Och berätta liksom vid första kontakt. Alltså typ om det var på Grindr eller om det var på Tinder eller något sånt där. Alltså, då var ju det väldigt skönt.
att få det sagt liksom, så man kunde lägga in lite mer energi i personen och lägga lite tid på man träffas lite så här. Andra sa ju att det var oaktuellt men då kunde man bara säga okej, hej då. Ha det, tänkte jag säga. Jag prövar också liksom när man träffas, om man kanske käkar middag eller någonting före och berätta då. Det var lite mer risky, för det kunde bli en väldigt stel middag. Eller så blev det en väldigt fin middag. Det var liksom 50-50 där. Jag har haft alltså superfina, jag kommer ihåg en av mina mest stressande erfarenheter var nog när jag dejtade en person och hade flyttat upp till norr för att plugga. Och så var jag så stressad att jag skulle berätta, så jag skickade en snap precis innan jag skulle flyga. Och sen satt jag på Stay och på flygplansläge, och när jag landade så hade jag fått världens finaste svar. Där det var så, det är inga problem, och att leva med HIV idag är liksom inga konstigheter. Så det var verkligen jättestärkande. Och jag var på en dejt för inte allt för länge sedan där jag också berättade direkt vid första tillfället. Och det har också varit superfint och superstärkande, där den personen var så, förresten, jag har inte berättat för dig att men jag har ju pluggat till läkare, så att det här har jag koll på. Och jag bara, Den är också bara med. Tycker du att det finns ett stigma kring att leva med HIV? Och då svarar vi unisont. Ja. Jag var inte så bra på unisont där, men ja, jag parerar ju, eller jag undviker ju nya följdfrågor genom att redan säga svaren på frågorna innan. Och det är nog en del i min självstigmatisering, för att inte behöva stå till svars och riva upp saker som ändå är lite jobbiga. Första tiden var en ganska jobbig tid. På något sätt så möter man stigma, men ibland så vet man inte heller ifall det är stigma eller om det är självstigmatisering för att man har mött det tidigare. Möter du stigma, Gustav? Väldigt lite. I min krets så är det mindre stigma, alltså bland mina vänner och min familj. Men det är ju för att jag har berättat för dem lite grann. Och nu bor jag i Oslo och har mest vänner där, och där finns det ingen stigma. Men jag tror att det finns kvar ganska mycket ute i landet och ute i världen. Alltså jag håller med dig till viss del, men jag tror att det också handlar mycket om att man lever i någon typ av bubbla. Och sen också när man är ute på olika datingappar så märker man ju att folk har i sin bio att men jag står på PrEP, eller senast testad och negativ för HIV, eller alltså sådana saker. Och där kan jag märka att det har inte jag i min bio, och varför har inte jag det? Och att det är så för att jag aktivt har valt att inte ha det på det sättet. Möter du stigma, och tänker du att det är någon förändring? Ja, jag har ju valt att inte berätta för några närstående. Så sitter jag här. Men ja, och det är väl mest för att några av dem lever tillbaka i tiden. Alltså hur det var på deras tid. Att det var en dödsdom då liksom. Ja, så jag var lite rädd själv att berätta liksom, för att jag är rädd för att få deras reaktioner. På grund av att de kanske inte har lika mycket kunskap som jag har, till exempel. Och det var ju mer förut, skulle jag säga, och mindre nu. Det är ändå någon typ av förändring under dina 2 år. För jag kan ändå känna så att det är någon typ av förändring som har skett, men att den absolut inte har gått så snabbt som jag hade önskat. Nej. Jag berättade för min mamma när jag kom hem från barnmorskan, och hennes första reaktion var liksom, men du skämtar. För då satt vi i sängen tillsammans. Jag bara, nej. Och jag satt där och grät. Liksom. Hon bara, men gud. Där och då tror jag inte att hon hade uppfattat och hade någon kunskap själv kring just HIV. När hon hade pratat med min läkare och så också, att all information hade inte smält än. Och hon sa ju till mig att hon hade legat vaken flera nätter liksom, och läst på och allting, för att hon ville inte skapa en dålig situation för mig. Så att ja, min brorsa, eller mina bröder vet ju. Och de har inga problem med det. Min storbror är utbildad sjuksköterska. Och han var den första jag ringde samma dag som barnmorskan sa till mig att jag skulle komma in. Och sa, har du fått HIV så är det ju lugnt. Du tar bara mediciner och lever på som vanligt.
Och jag lever på som vanligt. Jag tror att så länge vi sitter, alltså man behöver prata om att man har berättat det för någon, så finns det ett stigma. Ja. Bra poäng. Ja. Jättebra poäng. Det är lite samma som att komma ut. Eller så där. Anledningen för oss att det är jobbigt att berätta för att du har HIV är inte för att vi ska dö. Det är ju för att vi är rädda för vad folk ska tycka. Jag hade aldrig vetat om vad HIV innebär och vad som händer om du stoppar medicin, att du inte kan smitta det till någonting, så hade det inte varit problem. Och det hade man ju aldrig behövt berätta det för folk. Nej. Jag skulle ändå vilja dela hur det var för mig när jag berättade för mina föräldrar, tänkte jag säga. Men jag har inte heller berättat för min pappa. Utan jag har bara berättat för min mamma. Jag har inte berättat för min pappa med anledning av hans reaktion när jag kom ut som homosexuell. Sen om han vet det eller inte, det vet jag inte. Men eftersom att jag kom ut som homosexuell och att jag levde med HIV till min mamma, så var hennes första reaktion någonstans typ så: vem ska nu hämta barnbarn till mig? Och så så det var lite kul, för att det var lite avdramatiserande och på något sätt avväpnande, för jag var också lite så här: jaha, okej, är det här din reaktion? Och så kontrar hon med att så: och din syster är säkert också lesbisk. Så att det var ett väldigt fint delande i det, men där jag också har märkt att det har funnits oro och osäkerhet i så här, men vad innebär det här för dig och hur påverkas du efter? Hon har ju liksom väldigt snabbt greppat att det inte är någon större risk i någonting, utan att det är just det här sociala i mötet med andra människor. Men där hon också behövde göra en resa i att lära sig att man dör inte av HIV idag. Hur mår du idag? Idag går jag på antidepressiva. För att om jag inte gör det så blir det lite svajigt upp och ner. Men jag känner ändå att jag mår bra, jag tar hand om min hälsa. Jag umgås med vänner som jag tycker om och som ger mig någonting. Jag känner ändå att jag är på rätt väg framåt liksom. Ja, det ser ju stunning ut, så att det ser ut som det i alla fall. Tack. Hur mår du idag, Mohammed? Jag mår jättebra. HIV har inte en särskilt stor plats i mitt liv, förutom att jag är ute och pratar om att leva med HIV, som i det här forumet. Det är nog det enda stället där det verkligen äger rum, och typ i mötet med partners, personer som jag möter och har sex med eller så, där får den plats. Men över det så har inte det någon plats. Så mitt mående baseras ju på helt andra grejer, precis som vilken annan människa som helst har utmaningar med. Jag är nervös, eller nu ska jag ut och prata med de här nya människorna för första gången och så att jag mår ganska bra. Jag känner mig ganska självsäker och trygg i mig själv. Det är jättefint. Fint att höra. Tack. Hur mår du idag? Jag mår bra. Och för mig är det samma sak, att HIV har inte så stor plats mer än 10 sekunder på morgonen när jag ska komma ihåg att ta min medicin. Jag har en sån där som pensionärer har som För problemet är inte att jag glömmer att ta den. Problemet är att jag glömmer att jag har tagit den. Nu ska vi svara på era följarfrågor. Vad tycker ni om att personer med HIV inte får utbilda sig till poliser? Alltså jag tycker att det är helt vansinnigt att man inte får utbilda sig till polis. Det finns ingen orsak idag att inte få jobba som polis eller som pilot. Vi lever med HIV, vi äter en tablett om dagen. Och skulle det vara så att man prompt måste vara i tjänst över en viss tid, så kan man ta sin medicin vid ett senare tillfälle. Eller planera in det i sin tjänstgöring som polis. Alltså, jag tar mitt läkemedel innan jag går till jobbet. Eller så att rent att ta medicinen finns det ingen orsak till att man inte skulle kunna vara polis. Och sen om du skadar dig eller liknande, så behöver du som polis ändå få vård. Då ska du inte fortsätta vara i tjänst, för då behöver ju du vårdas. Så att jag tycker att det är helt galet att man inte får utbilda sig till polis idag. Nu är jag inne på helt annat yrke. Men till exempel, jag var ju flygvärdinna innan. Inga problem att jag har HIV liksom. Eftersom,
Även om jag flyger och jobbar med människor. Men dels om du är pilot och du har hiv innan du blir pilot så får du inte bli pilot. Är du pilot och får hiv när du är pilot så kan du få ett speciellt certifikat. Men du kan inte utbilda dig till pilot om du har hiv. Och har de liksom en anledning till det? Eller är det bara gamla regler? Liksom? Jag tror att det är någonting bakomliggande, alltså gammalt som ligger kvar. Så du påverkas ju inte så mycket av medicin att du blir trött. Det kan vara någon biverkning i början, men då den försvinner ju liksom efter 2 veckor. Så trötthet och så, det existerar ju liksom inte. Nej, alltså det är också så gammal okunskap som ligger kvar i så gamla föreskrifter i trafiksäkerhetstjänstregelverk typ hos transportstyrelser eller så internationella riktlinjer eller plikt- och prövningsverk. Det finns säkert andra branscher där folk inte får jobb, där man testas, blodprovstestas eller liknande inför en tjänst, vilket är helt vansinne, helt onödigt. Det finns ingen skäl. Nej. Har du råkat ge någon annan HIV efter att du fick beskedet att du hade det? Nej. Nej. Jag kan säga med säkerhet nej. Och mest troligt inte under tiden innan heller. Eftersom att jag hade så otroligt låga virusnivåer. Samma. Jag vet inte om jag har gett vidare innan jag fick veta det. För jag gick några år med det obehandlat. Men efter så har jag inte det. Hur jobbar man med känslorna av skam och skuld? Den var svår. Ta det den, Mohammed. Alltså älskar min skam och skuld. Det är... ja, man ska försöka börja med att identifiera att det är någon typ av känsla man har, oavsett vilken känsla det är. Och jag försöker tänka att så är det här grundat i någonting på riktigt. För mig är skam om jag har gjort någonting som jag skäms över. Medan skuld, då tänker jag att jag har påverkat en annan person. Och om det är det senare, att jag känner att jag står i skuld till någon, då pratar jag med den personen och skapar bekräftelse. Att så, är det så här, har jag uppfattat det här rätt, mår du bra och har någon typ av liksom incheckning. Men om det är min egna skam så försöker jag ju liksom att se till det rationella, prata med en annan vän eller någon som lever med HIV ifall det är kopplat till det. Man får nog lite acceptera, alltså man känner skam och skuld i tillfällen, men det ofta så är det bara Temporärt, en liten period. Och så man ska nog bara acceptera att man känner det. Och inte liksom försöka trycka bort det. Det är klart man kan tänka lite logiskt liksom att det finns ingen anledning till att jag ska känna skam för det här. Jag har ingen skuld i det här. Men jag tror man måste liksom embrace it också lite grann. Okej, jag känner den här känslan. Låt den vara där. Den kommer också gå över av sig själv. Det är samma sak när man har ångest. Att om du försöker putta bort den här känslan så kommer det bara blir det bara värre. Istället för att låta det sitta en stund och så kommer det lugna ner sig efter ett tag. Liksom. Men jag kände mycket att jag tappade bort mig själv i att jag var en annan person innan jag fick min diagnos och jag är en annan person idag. Kan jag känna att jag inte är samma person som allting som hände innan. Liksom. Med tanke på att det blev ett trauma för mig och jag behövde bearbeta allting och hitta tillbaka till mig själv. Så har jag kanske inte hittat tillbaka till den personen jag var innan, utan jag har lärt mig hantera saker på andra sätt. Liksom. Skulle jag säga. Utvecklats som en ny person. Ja, precis. Jag känner igen mig jättemycket i det. Jag är lite rädd för att man nästan har botat, eller att sjukdomen nästan har eller viruset, eller att det nästan har försvunnit innan man har hunnit ta bort stigmat. Alltså att man har kommit fram till ett vaccin eller alltså något sånt. Att den processen går fortare än att försöka jobba bort det stigma. Jag tror att dels behöver det pratas betydligt mycket mer om det. Inte bara vi, men också i skolor. Alltså utbilda från ung ålder, skulle jag säga. För det är ju de som växer upp sen och blir nästa generation. Ja, jag tror också att det kommer att leva kvar en lång tid.
vi kommer se ett vaccin eller ett botemedel innan det sociala, innan människor har lärt sig att det inte är ett problem att leva med HIV. Nej. Men för att avsluta lite positivt så brukar jag tänka att har man informerat en person till att släppa sina fördomar eller släppa sitt stigma så har man vunnit. Alltså, man måste börja där. Alltså, tänker vi att det finns stigma i Sverige och det finns stigma i Norge, men om vi går ut i världen så finns det ett stigma som är så stort som vi inte kan föreställa oss vad det är, hur folk tänker och vad folk tror. Men kan man börja med sin lilla klick här i världen så har man alltid gjort något. En person i taget. En person i taget. Det är jättefint. Jättefint. Det var kul. Alltså jag vill verkligen säga tack för att ni har lyssnat på mig och tack för att ni delar med er av era erfarenheter. Jag tycker att det är så fint att få sitta här med helt olika erfarenheter men att vi ändå kan mötas i ett så fint samtal. Jag är väldigt tacksam faktiskt att få sitta här med båda er två och att få dela erfarenheter. Man tar ju med sig sina egna liksom, och era när man går härifrån. Ja, det har varit kul faktiskt.